göra Adams uppgift 1248. Och här har vi en funktion, två variabler. A gånger x kvadrat minus y kvadrat. Och så plus b gånger xy. Och uppgiften det är att visa att den är harmonisk. Visa att f är harmonisk. Och då påminner jag oss om vad det innebär att vara harmonisk. Jo, det innebär att så en funktion är harmonisk om den uppfyller den här Laplace-ekvationen. Det vill säga att om man summerar de partiella andra derivaterna så ska det bli noll. Det här var ju då Laplace ekvation. Och då gör vi det. Så vi har vår funktion här. Så då deriverar vi den. Vi har sänder på x först. Och då blir det ju så det blir ju 2ax från den första. Och b gånger y. Jag deriverar den andra termen. Och så deriverar jag en gång till med sånt på x. Då är det ju bara den här första termen som beror av x. Och då får vi 2a på den. Okej. Okay. Sen ska vi derivera med sånt på y två gånger. Och med sånt på y så får vi, det står ett minus där, så det blir minus 2ay. Och så blir det bx på den här. Den andra termen. Och så tar vi det en gång till. Och då får vi ju minus 2a. Och nu är det enkelt då att kolla att vi summerar de här två. Andra derivata termerna så får vi 2a från den första och så plus minus 2a från den andra. Och det är ju, så är ju tydligt att det blir 0. Och det betyder att den här funktionen uppfyller Laplace ekvation och vilket innebär att den är harmonisk funktionen.